Jallov, senast vi mötte Örgrytebotta så var det väl ett kvitteringsmål från dig, stämmer det? Yes, det stämmer. Det var ett fint mål faktiskt. Kan vi få se en repris imorgon när vi just kommit till Stadsparksvallen? Ja, jag hoppas det i alla fall. Ni har precis avslutat sista träningen innan match. Hur kändes det? Det kändes bra. Vi har haft en bra träningsvecka. Det har jobbat på bra och det känns bra för imorgon. Vad tycker du blir viktigt i vårt eget spel nu för att vinna den här viktiga matchen hemma mot ÖIS? Att vi har tålamod i vårt spel och att vi vågar utnyttja det vi är bra på. Vad vet du om ÖIS nu så här på höstkanten? Nej, jag vet att det har gått lite upp och ner för dem, men det är ett duktigt fotbollslag om de får till det. Så vi måste vara vaksamma. Lycka till imorgon, Jallov. Tack så mycket.